Normalt bör canvas se ut någonting i den här stilen. Längst till vänster har du två stycken menyer. Huvudmenyn där du kan navigera mellan kurser och där du kommer till funktioner som kalender och inkorg. Och när du är inne i en kurs så har du även en kursmeny som låter dig ta dig runt mellan olika delar av kursen. Om någon av de här menyerna försvinner för dig så är det superenkelt att plocka fram dem igen. Kursmenyn plockar du fram genom att klicka på de tre linjerna bredvid kursens namn. Och om du saknar texterna i huvudmenyn så får du fram dem genom att klicka på pilen längst ner som expanderar huvudmenyn.